Guida tur med Vacke och Jari, tagning 2. Här har vi det övergivna huset som ligger i Knarkträsket på Sjöbo i Borås. Det är nere vid början av Kyppeskogen och nu ska vi undersöka huset där det en gång i tiden har bott fredligt folk. Här ser vi att det har blivit uppbrutet och någon har gjort inbrott. Någon har suttit här och haft grillfest. Och ja, det är härligt att göra. Nu undrar varför jag har den här med en liten spik på sig, för att man vet ju aldrig vad som gömmer sig här inne. Här har vi köket. Eller ja, det som skulle föreställa kök. Finns det något vatten? Nej, vattnet är avstängt. Men då tar vi dasset, kanske det mest spektakulära i hela huset. Här har vi dasset. Ståtligt dass. Det kanske ligger något avhugget huvud här någonstans. Som tur hade vi inte idag. Här har vi bidén. Bidén används mycket till att ha någon duschat här. Nej, inte på ett tag. Det finns inget vatten. Men toaletten har någon använt. Funkar det att spola? Det kanske finns vatten i den. Nej. Då går vi upp för att kolla övervåningen. Upp för trappan, in i duschen. Vi går upp för trappan här, som har gammaldags staket. Och här har vi en hemlig dörr. Dörren är öppen. Här inne ser vi att det är typ ett förlån med lite härlig matta. Ett ganska härligt rum om man får se det själv. Men nu skulle vi ha det här lite hemligt, det här rummet som vi stänger här. Vi får låta det vara. Här har vi det sista rummet, det är sovrummet. Här är sovrummet. Ja, ett väldigt vackert sovrum. Ja, det är väldigt härligt garderober och allt också. Och som vi ser så, ja, luffarna har ju ytterligare ett hus nu. Det är ju kalasbra för. Det är någonting man har bajsat i toaletten utan att spola efter sig. Ja, det var allt för guidad tur idag. Jag heter Vacke och nästa gång blir det okänt bajs del 2. Hejdå.